Välkommen. Tack så jättemycket. Hur mår du? Jag mår jättebra, lite trött. Mm. Annars så. Men vad heter du? Lukas Wendberg. 17 år från Kungsbacka. Kul att ha dig här. Tack så jättemycket, kul att vara här. Vad ska du sjunga för oss då? Me and my friends are lonely av Matt Mason. Mm. Varsågod. Det är bra. I can open up to you. Me and my friends are lonely. I don't know what to do. I always figured that I'd be the one to die alone. I cope smothered in smoke. Dehydrate my soul in. I know things that you don't. I met murdering folk and they took one of our own. They took our innocent home. So I can open up to you. Me and my friends are lonely. I don't know what to do. I always figured that I'd be the one to die alone. Is there any lesson in confessing that you posted up like Jesus on the corner selling baggies full of blessedness, distressing all the things that you have morally accepted? Is it vexing wearing clothes that you have let down? Oh, picture perfect victim, overwhelmed and so sadistic. I was looking for a purpose. What a chance you have some with you on the streets when I forgot the city preach. When I do not, if I leave it, I'll stop, stop then, no. Du vet, man märker att gitarren har verkligen varit en tröst för dig, för du behandlar gitarren väldigt, väldigt tryggt. Och det känns väldigt säkert där. Jag njuter av ditt gitarrspel, men det är tyvärr inte gitarridol. Och sången, inte så illa, men det där är det lite svagare, vet du. Du slarvar lite när du sjunger. Ja, jag kände också det. Det var ingen bra. Ja. Men det, du liksom... Den är, du borde lyssna. I och med att du spelar gitarr så är det lätt att man lyssnar på sitt ljud in i huvudet. Speciellt om man sitter och är liksom för sig själv. Du behöver sjunga jättemycket, lika mycket som du sitter med gitarren, lika mycket utan gitarren. Och lyssna på din röst ute i rummet. Mm. Vad menar jag med det? När jag pratar med dig här nu så hör jag att det ekar i andra delar av rummet. Så ska du öva när du sjunger. Så vi röstar så blir det ett nej för mig. Men på tillväxt, gärna. Mm. Låt sången hinna ikapp gitarren, för det är bra, men nej. Jag kommer säga nej, men jag tillväxten nu. Så att fortsätt att kämpa, det lovar du mig. Ja, det kommer bli ett nej från mig också, Lukas. Okej. Ja. Tack för att du kom. Tack så mycket. Tack. Tack. Mm-hmm.